alltid när man kommer hit så finns det alltid personer här som är här för att hjälpa till. De ser till att det finns mat, de tvättar åt oss. Och det, man kan inte begära mer än så. De gör så att man trivs här, man känner sig hemma. Men min målsättning denna säsong, som jag egentligen har samma målsättning varje år, är att utvecklas som hockeyspelare. Man kan alltid bli bättre på allting.